حرن سبريد من الاشكال نشكا في فكرنا محرن يسوس كريستوس حر إنس دوني ستوكهم أو في هور تليت وقت قدس بودا بليا كم مرات خير آل أرجل يسوس
Let your kingdom come in my world and in my life. Give me the food I need to live through today. And forgive me as I forgive the people that wronged me. Lead me far from temptation. Deliver me from the evil one. I look out the window, the birds are composing. Not a note is out of tune or out of place. I walk to the meadow and stare at the flowers. Better dressed than any girl on a wedding day. So why do I worry? Why do I freak out? God knows what I need. You know what I need. Your love is strong. The kingdom of the heavens is now advancing. Invade my heart, invade this broken town. The kingdom of the heavens is buried treasure. Would you sell yourself to buy the one you found? Two things you told me, that you are strong and you love me. Yes, you love me. Jesus är Herren. Så här säger Guds ord i andra Korintierbrevet 5:17. Om någon är i Kristus, då man är ny skapelse, det gamla är förbi, något nytt har kommit. Om någon är i Kristus, inte känner till Kristus, inte har läst om Kristus, inte har hör tals eller till och med talar om Kristus, utan om någon är i Kristus, då är man en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Vad betyder detta? Vi alla människor, säger Bibeln, har syndat och förlorat härligheten från Gud. Detta står i 3:23 i Romarbrevet. I vår mänskliga natur har vi i oss synden. Det är synden som har gjort oss orena. Det är synden som har slavat oss. Det är synden som har separerat oss från vår heliga Gud och hans rättfärdighet, hans nåd, hans kärlek. Att man inte är i hans närvaro, inte i hans härlighet. Det blev en separation på grund av synden. Det är därför det står, om någon är Kristus, då man är nyskapelse, det gamla är vad? Förbi, något nytt har kommit. Och det är därför Herren Jesus löser det här problemet på korset. När han tar en människoform likt mig och dig. Han föddes under lagen för att rädda dem som levde under lagen. För det är ingen av oss som kan hålla Guds lag. Det är inget fel på Guds lag. Den är fullkomlig. Men felet är på oss. För det är synden som har slavat oss. Det är ingen av oss som har älskat Gud av hela sitt hjärta. Och älskat sin nästa som sig själv. Ingen av oss har levt ett liv som är syndefri. Men det finns bara en som gjorde detta. Och det är därför Bibeln säger, om någon är i Kristus, och det är Jesus Kristus själv som tog en människoform, Guds ord, logos,
som kom och bodde bland oss. Kapitel 1, vers 1 i Johannes evangeliet säger: I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Alltså självaste ordet är Gud, för Gud och sitt ord är ett. Guds ord tog en mänsklig form. Hur då? Genom jungfru Maria. Vad innebär detta? En 100% mänsklig form. Ande, själ och kropp. Det är vem människan är. Så vi har Gud i sin fullkomlighet och en människa på samma gång i sin fullkomlighet. Och den människa är utan synd. Och det är därför han kom, för att på korset lyfta vår dom, vår förbannelse. Och han tog min och din plats. Han tog min och din orättfärdighet. Varför då? Så att du och jag som är födda av synd, och vi praktiserar synd och slavar under synd och lever i mörkret, genom tron på vem Jesus Kristus är, som är allas Gud och Herre, hans ankomst i människoform, korsfästelse, död och uppståndelse, och att man tar emot honom och låter sig döpas i Faderns och Sonens heliga andes namn, så får man bli vad? En ny skapelse. Det är därför Herren Jesus sa i kapitel 3 i Johannes evangeliet att människan måste bli född på nytt, född från ovan, annars den människan kan inte se Guds rike. För det spelar ingen roll hur mycket du tänker att du är snäll eller du är en god person, och du börjar jämföra dig med en och andra. Jämförelsen med andra, det blir ett problem. Varför då? Antingen du hittar dig att du är bättre eller du är sämre, och bägge två är fel. Bägge två är vad? Fel. Varför då? Om du jämför dig med en annan, du tänker, men jag har inte mördat. Har inte du hatat en människa? Det räcker att du hatar en människa, du är mördare, säger Bibeln. Du säger, men jag har inte rånat, och jag har inte snott stora grejer. Jag har tagit bara en choklad eller en tuggummi eller en mobil. Tjuv är tjuv, lögnare är lögnare, syndare är syndare. Har du brutit, säger Herren Jesus, mot en enda bud, så har du brutit mot alla. Och vi allihopa bröt. Inte en enda av oss har kunnat göra det. Vi alla har gått vår egen väg. Bibeln säger så här: människors hjärta är bedrägligt. Den är vad? Den är oren och obotligt sjuk. Det är därför du, om du lägger på dig en religion, det funkar inte. Om du lägger på dig lite bön och fasta, de här fasaderna och maskerna, de kommer inte att täcka din orenhet och dina synder som du har syndat emot Gud. De kommer inte att rädda dig, de kommer inte att befria dig, för att du har en gift i dig, och det är synden. Och på grund av det, du är på väg, vem än du är som hör mig, till hav av eld och svavel, om inte du har blivit en ny skapelse. Det är en annan sak. Om inte du är i Kristus, och de som är i Kristus, de vandrar i Kristus. Kristus lever i och genom dem, och de är en ny skapelse. Vad betyder att människan måste bli född på nytt? Det betyder att du tar emot den nya skapelsen i dopet, i Faderns och Sonens och Helige Andes namn. När du bekänner med din mun, säger Bibeln, att Jesus är Herren, och tror i ditt hjärta att han har uppstått från de döda på tredje dagen från döden, då ska du bli frälst. Bibeln i sin helhet uppenbarar räddningen för människan. Uppenbarar att det finns bara en frälsare som kan frälsa dig, ande, själ och kropp, och hela dig och förlossa dig och bryta ner kedjor och böjer från ditt liv. Bibeln uppenbarar att det finns bara en enda väg som leder till himmelen och till det eviga, och det vägen är Jesus Kristus och ingen annan. Bibeln uppenbarar att alla profeterna, Guds profeter i Bibeln, de pekade på en. De profeterade om Herren Jesus Kristus som deras Herre och Gud och frälsare, som är fullbordan av lagen och profeterna. Det är därför vi som bröt emot lagen, vi förtjänar döden, Guds rättvisa dom. Så det var Jesus tog på korset i mitt och ditt ställe, så att han kan ge dig hans rättfärdighet, hans liv, hans nåd, hans förlåtelse, så att du kan bli fri och bli en ny skapelse. Det är därför Bibeln säger i kapitel 5, andra Korinthierbrevet, som jag berättade och talade i början. Andra Korinthierbrevet 5:17. Om någon är Kristus, då man är en ny skapelse, det gamla är förbi, något nytt har kommit. Vad är det för nytt som har kommit? Den nya skapelsen.
relationen med Herren Jesus Kristus. Den heliga anden som vi tog emot när vi vände om och vi lät oss döpas. Barnenskapet. Gud är min pappa. Och jag har är en pappa för mig och en fader för att jag har fått barnenskapets ande. Men de som lever i synd, de är barn till djävulen. De är inte Guds barn. Alla är inte Guds barn. Bibeln säger de som lever i orättfärdighet, de är djävulens barn och inte Guds barn. Det är därför Herren Jesus sa också att er faders vill ni göra er hans vilja. Han har varit en mördare från början. Det finns ingen sanning om djävulen. Och han sa han är lögnare och far till alla som ljuger. Hänger ni med? Det är därför för att du ska kunna bli försonad med Gud. För att du ska kunna bli frälst och ta emot någonting som ingen av oss förtjänar, som är en gåva från Gud. Att du behöver du ta ett beslut att vända om till Herren Jesus Kristus. Att bekänna att du är en syndare. Och att du behöver Guds nåd. Och att du behöver döpas i Faderns och Sonens heliga andes namn. Att du behöver låta dig försonas med Gud. Att du behöver ta emot Jesus som din Herre och frälsare. Så att du kan följa honom, så att du kan vandra på den sanna ljusets väg. Och han är världens ljus. Och han är den sanna ljuset och det enda ljuset som du kan vandra i. Så att du ser vad som finns i dig, vad som sker runt omkring dig på ett andligt sätt. Hans ljus kan lysa över din ande, själ och kropp. Hans ljus kan uppenbara det som är från Gud och det som inte är från Gud. Den kan ge dig en urskilja ande. Men utan den heliga ande, Guds egen ande, utan den du är slav. Du lever efter pengar. Du lever efter synden och din självcentrering och lust och begär som drar dig hela tiden efter den här fallande värld och efter världens Gud med en liten g. Vem är det som är världens Gud, säger Bibeln, med en liten g? Det är djävulen. Djävulen har makt och härskar över varje person som inte är född på nytt från ovan. Varje person som inte är en Jesu lärjunge. Djävulen har makt över denna människan. Och han har slavat dem på grund av synden. Synden öppnar dörren för onda andar. Men rättfärdigheten från Kristus som har utför dig och mig på korset. Den heliga ande. Vandringen i Guds ord i Bibeln. Att du underordnar dig Kristus Jesus. Djävulen har ingen makt över deras liv. De som lever så. Inte över dem som är födda på nytt från ovan. Det är därför Bibeln säger. Om någon är i Kristus. Då man är nyskapelse. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Många tror att de är kristna bara för att de hänger ett kors. Eller bara för att de har en bibel hemma. Men de lever i sexuell omoral. I drinkeri, rökning, spelberoende, pornografi. Missbruk av droger. Hat, bitterhet. Ständigt ångest. Ständigt. Självmordstankar, vilsenhet, oförlåtelse. Det spelar ingen roll vilken religion du väljer. Även om du väljer en religion eller inte. Du är en förlorad själ utan Herren Jesus Kristus. Du vet inte ens var du ska hamna exakt efter döden. Du har ingen aning vad exakt du ska hamna efter döden. Till och med de som kallar sig, de har relation med Gud, gemenskap med Gud. Och de vet vem Gud är. Frågar dem, vad ska ni hamna efter döden? De vet inte. De säger Gud vet. Men det är bara för att de inte känner honom. De känner Satan. De tillber djävulen. Hur kan man känna och ha relation med den absoluta sanningen som är Gud? Som kan befria från vilsenhet och okunnighet och dårskap. Om man har gemenskap med denna så kallade Gud som de tror egentligen att det är den sanna Gud. Och de vet inte var de ska hamna efter döden. Det där är ologiskt. Om din pappa går med dig och han håller din hand. Eller tvärtom. Att du håller din sons hand. Eller oavsett. Vet inte du vems hand du håller? Vet inte du vem är det som lägger handen på din axel? Vet inte du med vem du pratar? Du kommer säga ja, jag vet. Men hur kan du då säga att du påstår egentligen att du har relation med Gud. Och gemenskap med Gud. Och du känner Gud, du vet vem Gud är verkligen. Men samtidigt du har ingen aning var du ska hamna efter döden. Vet du varför? För att du är inte en nyskapelse. Du är vilsen. Du förtröstar dig på massa religioner och religiositetshandlingar.
Sombön och fasta och massa andra saker här och där. Och inget av detta kommer att rädda dig. Varför då? För att priset för dina och mina synder, det blev klart på korset. Där Jesu blod, hans heliga blod, rann för dig och mig. På korset tog Jesus min och din dom. Genom att du avvisar vem han är och vad han har gjort för dig på korset, och genom att du inte tar emot honom, att du väljer du att fortsätta att leva i mörkret. Och vem är det som kommer att lyckas få dig att hamna i helvete? Det är djävulen. För det är han vad han är ute efter, att du ska gå förlorad, för han är förlorad för evigt. Och han är dömd. Och du kommer att se hur Herren Jesus Kristus kommer att döma Satan på domedagen och falska profeterna och folket som har följt hans väg. För det finns många vägar, säger Bibeln, som leder till fördärv, och det är många som vandrar på dem. Men livets väg, där det är små och det är få som finner den. Och där säger Jesus i kapitel 14, vers 6 i Johannes evangeliet, jag är vägen. När Herren Jesus säger jag är vägen, det finns ingen annan väg. Så tänk efter, vad väljer du? Tänk efter, vad är det som driver dig? Din lust och begär? Jag pratar med er, ni som är döpta också i Faderns och Sonens heliga andens namn. Ni som kallar er kristna. Ni som går till kyrkan, tar emot nattvard. Vandrar ni på riktigt i Kristus och Kristus lever i er? Eller har ni lämnat honom? För det är många som har avfallit. Men kom tillbaka, min vän. Vänd om till din vila, min vän. Vänd om till Herren Jesus, som har älskat dig ända till döden av korset. Vänd om innan det blir sent. För att en kristen troende är inte en gång räddad och alltid räddad. Det är inte sant. Det där är en falsk lära. Det där är en satanisk lära. För att bara för att du kommer och tar emot Jesus och du låter dig döpas och försonas med dig, du sätter din tillit och förtrösta och du hoppas på Herren och tror på honom. Det innebär inte att den dagen du slutar tro och du går tillbaka till synden och lämnar, att du fortfarande har en plats i himlen. Det kan du glömma. Absolut inte. Du kan avfalla. Du kan förkasta Guds nåd som du fick den gratis. Gud tar inte tillbaka det han har gett dig. Utan du kan förkasta den och du kan lämna den. Bara för att du tog emot Herren Jesus Kristus, så det innebär inte att du inte har längre frivilliga. Utan du har absolut fortfarande frivilliga att vara kvar i Kristi kärlek. Det är därför Herren Jesus sa, var kvar i min kärlek. Var kvar i Guds kärlek. Håll dig kvar i tron på Herren. Fortsätt att låta Guds nåd som har räddat dig hålla dig och forma dig och förvandla dig och använda dig ännu mer än vad han gör idag. Och om du har gått ifrån, vänd om. En liten sur deg, står i Bibeln, den surar hela degen. Tänk efter, mina vänner. För tiden är inne för domen. Det står i Bibeln. Det står om Guds dom har redan börjat med Guds hus. Vad ska det hända med dem som inte lider? Lider vad? Herren Jesus Kristus. Alltså man inte underordnar sig hans evangeliet. Så vem än du är, du som hör mig idag, min vän, du är älskad. Och Herren Jesus har visat hur mycket han älskar dig ända till döden av korset. Vem än du är, oavsett vad du är född, inom vilken tro du är född i, eller vad människorna har gett dig, vad de har sagt till dig, och du följer deras tankar och vägar, spelar ingen roll vilken religion, spelar ingen roll vilken bakgrund du har, Jesus Kristus älskar dig. Och Jesus vill föda dig på nytt. Och Jesus är den enda som har all makt till att släppa dig in i hans rike eller inte. Det finns ingen annan på domedagen som du kommer att se när domen kommer, förutom Kristus. Han är allas Gud och Herre och dömare. Till och med Bibeln säger alla i himlen, alla knäna i himlen, på jorden och under jorden, ska falla inför Herren Jesus Kristus. Och varje tunga ska bekänna att Jesus är Herren. Så om alla i himlen ska falla inför Herren Kristus, och på jorden och under jorden, vem är han då? Han är Gud och Herren. Oh ja. Jesus Kristus är Herren Gud. Han är skaparen som har alma. Guds son betyder Guds ord. Och Gud och sitt ord är ett. Du kan inte separera Gud och hans ord. Det är logos vi pratar om.
Fadern skapade allting som du har sett och du inte har sett genom hans son. Logos, ordet. Han sa det och det blev. Han kallade och det kom till. Så tänk efter min vän. För Herren sträcker sina händer för att vilja dig liv och liv över flöd och förlåtelse och helande och upprättelse. Kalla på Herren Jesus Kristus och bli frälst. Ropa till honom och sluta följ det döda. Varför följer ni det döda? Följ det levande. Varför följer ni det och de döda? De kan inte göra någonting. De är döda. Men Herren Jesus lever. Han har krossat döden med sin uppståndelse. Jesus har besegrat djävulen, världen och döden. Och Jesus har all makt. Okej. Så vad jag vill bara säga till er, Bibeln säger, om ni idag hör Herrens röst, vad betyder idag? För varje gång du får tillfälle du hör Herrens röst som talar till dig genom ditt samvete, genom en person, genom en predikant, genom en pastor. Pastor som följer Herren, inte som vi bara anställde så här och de gör vad de vill, inte underhåller sig i Bibeln, det är inte de jag pratar om. Genom en händelse. Hänger du med? Gud bultar över ditt hjärta. Och du har frivilliga att inifrån öppna eller inte. Men tänk efter, för vad har du öppnat ditt liv för? Hur många saker har inte du öppnat ditt liv för? Och hur många massa råd har inte du öppnat ditt liv för från ena och andra? Och hur många människor har inte du öppnat ditt liv för? Och vad har du åstadkommit? Vad har du åstadkommit om inte du vet vad meningen och målet med livet är? Och om inte du vet vad du ska hamna exakt efter döden, vad har du åstadkommit? Var oss det kommit, dina vänner du kommer lämna. De kommer dö eller du dör innan ni lämnar. Familjen också, om det är partner. Allt vad du äger, fattig eller rik. Spelar ingen roll vem än du är. Du kommer att hamna i en kista. Du kommer att hamna i en kista. Så vad ska du hamna efter döden? Ska du säga på domedagen till Jesus? Jag föddes och jag såg familj muslimer så gick den vägen. Eller hinduer, buddhister, adventister, satanister, ateister, Hare Krishna, New Age. You name it. Säg det vad du vill. Du har fri vilja. Du är inte en liten bebis. Du är... jag förstår. Så du älskar att människorna våldtar små barn. Din äckliga dåre. För det är djävulen som står bakom våldtäkt också. Förstår du? Det är det du ser. Det är det som sker. Vilken dåre. Vilken dåre. Till och med det finns en hopp för dåre. Men du har verkligen passerat gränsen. Verkligen. Passerat gränsen för vad en dåre är alltså. Så vad jag vill bara säga till er, vem än ni är som står här och hör mig, Jesus älskar inte dig på grund av hur du ser ut eller vad du har gjort eller inte. Och inte på grund av vilken tro du tillhör eller vilken väg, utan han älskar dig för att han är kärlekens Gud och Herre. Han älskar dig för han kan inte låta bli att älska dig. För det här är en av Guds egenskaper och det är kärlek. Guds kärlek förändras inte. Men han är också en helig Gud och rättvis. Bara för att Jesus älskar dig, det innebär inte att han inte kommer att döma dig med en rättvis dom på domedagen. Så akta dig så att inte Guds dom på domedagen faller över dig och hans vrede. För du kommer gå förlorad. Så vem än du är som hör mig, vänd om från dina synder. Öppna ditt hjärta för Jesus. Bli frälst. Ta emot barnaskapet. Ta ett beslut att ropa på Herren Jesus. Bibeln lovar och säger var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Namnet över alla andra namn är Jesus Kristus. De andra som ni kallar dem för gudar, de är demoner. De är inte gudar, de är falska gudar. De kan inte rädda, de kan inte förvalla dig, de kan inte ta bort hat från ditt hjärta, de kan inte förlossa dig från din sexuell omoral och din drinkeri och din rökning, spelberoende och din självcentrering. De kan inte befria dig från Satans makt och slaveriet av synden. Därför de är demoner. Men den sanna levande guden, all ära tillhör hans heliga namn. Han sa i Bibeln kapitel 8, vers 36 i Johannes evangeliet. Om nu sonen gör er fria, då är ni verkligen fria. Så det finns en mäktig samfrihet. Men den finns bara i namnet Jesus Kristus. Amen. Thank you.
Wonderful name.
مستحيل المسيح هاي اهين هذه البيان
Det går för långt, det är farligt.
Har du egen bil hemma? Ja. Inte familj? Jo, från farsans sida. Du får den av mig. Bror, har du egen bil hemma? Ja. Inte pappa och mammas? Din? Ja, hans föräldrar är med varandra. Nej, mina föräldrar. Det är ett mokon, bror. Du kan få den av mig. Vad tror du på egentligen idag? Ingenting. Jo, men du, vet du vad tro är? För att rösta till dig. Vad i livet är det du får trösta på och lita på av hela ditt hjärta? Mamma, pappa, dig själv. Han är här, han är här. Förstår du? Prata, prata. Det är mycket så rörsigt. Det är det. Okej, bror. Nu gör jag så här då. Jag ska göra så här bara. Och inte så mycket mer. Så. Du skulle kunna få dem här av mig. Ser du vad som står här? Jag vet inte vad vi talar. Du kan få dem här av mig. Det är enkelt. Vill du möta bror? Fast du inte kan göra det. Han ska göra det. Jag ska göra det. Absolut. Han ska göra det. Vill du ha en bil med dig? Ja, det är den. Egen? Okej, gud, det är synd. Vill du ha en bil? Ah, du kan inte ta här, just det. Jesus lippfisch. Han ska förneka allt, bara sitt fisch och följa med. Jesus i världen, han ska lämna allt och alla för dem. Kan du ta Vill du ha på vad jag ska? Ja. Här borde du dra på. Med Johnny. Först om jag har en liten mobil för mig. Är det för mig? Ja, det är för mig. Har du varit muslim innan? Ja. Har du upplevt detta för Jesus? Ja. Halleluja. Tack. My sin was great, your love was greater. What could say? Det där är Pakistan, Ja, det är Pakistan. Det är jadid, jag tar det.
Absolut, jag kan göra. Det är inte så mycket, vi ska till kyrkan nu faktiskt. Ja, här.
Förstår du vad jag säger? Det är när du tänker en sak och när det är en andra, men när du tar tag i det så är det här. Mina älskade, var med kanalen om du inte är med kanalen än. Dela den här videon och likea den. Be för oss och be att Herrens ande ska leda oss mer
attharren Jesus Kristus ska forma våra liv mer och mer och förvalla oss mer och mer. Och dig också, min älskare. Det där är jätteviktigt. Så att människorna ser Herren Jesus Kristus i våra liv. Om du är inte frälst, det kommer vara frälsningsbön på slutet, du kan be och bli frälst. Låt allt ske i kärlek. Förkunna sanningen utan fruktan. Var inte rädda, min älskare. Var inte rädda. Säg som det är, oavsett vad ensamen händer. Vi ska vara ödmjuka i tron och prisa Herren och ära honom. Och vi ska leva i kärlek. Men kärlek utan sanning är ingen kärlek. Och sanning utan kärlek är ingen sanning. Det där hör ihop. Proklamera sanningen och säg som det är. Var inte rädda. Fortsätt att förkunna om Herren. Fortsätt att leva i enlighet med Kristi evangeliet. Och bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Halleluja. För att Herren är nära och han kommer snart. Och ja, Kristus Jesus kommer snart. Maranatha, halleluja. Var välsignade, mina älskade, i Jesu Kristi namn. Amen, amen. Amen.